Hej allesammans, jag är skittaggad på årets MAC Cosmetics adventskalender. Och kolla bara här, jag har inte testat innan. Är det bara att dra? Vänta. Ja, det är för att några är lite småöppnade. Kolla! Ja men alltså gud, det kommer också då givetvis se lite kartong. Men det här måste ju vara något av det finaste MAC någonsin. Jag stoppar ner här en våning som MAC någonsin har släppt någonsin. MAC är ju väldigt duktig på typ limited edition kollektioner och allt möjligt. Kalendern från MAC däremot har varit lite sis. Åh, kolla den snälla! Oh my goodness! Adventskalendern från MAC har dock varit lite upp och ner. Vissa år har den varit helt vansinnigt. Det var en stjärna ett år. Och det är ju någon av de tre senaste åren eftersom jag bodde i Mölndal. Men alltså den var så jävla bra. Och sen så var den inte så bra ett år. Jag kommer inte ens ihåg vilken ordning det här blir. Men jag har stora förhoppningar på årets den här. Den här har jag fått ifrån MAC Cosmetics. Men jag har också beställt en till en av er. Så ni har chansen att vinna MAC's adventskalender här nedanför. Det enda ni behöver göra för att få chansen att vinna står i beskrivningen. Det är väldigt väldigt simpelt. Kom ihåg att det finns mycket scammers där ute. Mina tävlingar tar inte slut förrän den 20 november. Och jag kommer aldrig att kontakta er från någonting annat än mina officiella konton eller mail eller så. Alltså, det går inte att missa vem det är som kontaktar er när jag kontaktar er för eventuella vinster. Men nu öppnar vi den här, så glöm inte bort att tävla, det gör mig jätteglad. Men den här lilla busen har jag fått ifrån MAC. Jag älskar att den snurrar, jag kan sitta här hela dagen. Whee! Men nu börjar vi, ni vill inte sitta här hela dagen. Lucka nummer ett. Nej men alltså det är så fint, kolla vad fint det är. Och så kommer den bara ut så här. Jag ber om ursäkt för mitt hostande, slämmande. Jag kan tyvärr inte klippa bort allting, för då har inte jag tid att öppna så här mycket adventskalendrar som jag gör. Så ni får helt enkelt vara okej med mitt hostande och sådär. Annars får ni vänta flera veckor. Jag har varit sjuk i 2 veckor. Det blir aldrig bättre. Och ni vill inte vänta 2 veckor på en ny video. Och jag kan inte vänta så länge med kalendrarna. Oh! Så, vi öppnar ändå. Ni får vara okej med det. Jag ber om ursäkt. Det här är en Powder Kiss Liquid Lip Color ifrån MAC Cosmetics. Det är en fullstorlek. Det är i färgen Mullet Over. De här är jättematta, men väldigt faktiskt, eller de är inte ett dugg uttorkande tycker jag. För det var en riktig sån matt formula. Alltså jag gillar ju glans nu och allt mitt läppglans också. Bort. Jag har den här på mig idag, det är min favorit. Det är Fenty Beautys färgade läppbalsam. Mm. Räddare för någon som är torr om läpparna som jag är. Men de här är faktiskt knappt uttorkande. Väldigt trevliga. I love them. Färgen är också jättefin. Oh, så är det med det. MAC har ju så mycket roligt hörni. För jag älskar MAC. Varför pratar vi inte om MAC längre? Har ni tröttnat på dem eller? Jag fattar inte. Lucka nummer 2. I lucka nummer 2 så är det en liten strobe cream tror jag. Eller ögonkräm. Eller läppbalsam. Ah, läppgloss var det. Vi har fått deras lipgloss. Skitbra läppglans. Älskar den här storleken. Den är större i fullstorlek, men den här kommer räcka er forever. Jag vet inte hur många såna här jag har gått igenom genom åren. Det här är en typisk sån makeupartistprodukt som jag har alltid i mitt makeupartistkit. Länge, i långa perioder så har det varit den enda glansiga produkten som jag har haft i mitt kit. Alltså med andra ord, allt annat har varit matt eller satinfinish. Och sen har jag tillfört den här när jag vill ha glans. Ljuvlig lipgloss. Så fin. Helt genomskinlig, väldigt glossy, sitter väldigt fint. Alltså den här, jag dör! Förlåt, men jag kan inte sluta. Lucka nummer 3. Oj, oj. I lucka nummer 3. Den är så fin! Oh my goodness. Där har vi fått deras Lip Prep and Prime, eller är det inte det? Jo, Lip Prep and Prime, ja. Det är som ett läppbalsam typ kan man säga. Det är en preppande produkt som man har då på läpparna när de är rena, som ska återfukta, jämna ut, fylla i typ fina linjer och sånt i läpparna innan man lägger på läppstift. Funkar superbra. Jag tycker att det är typ som ett läppbalsam. Men det funkar jättebra, jag har tyckt om det. Jag har en sån igång nu. Det är bara några dagar sedan jag använde den sist. Jag tycker att den är check liksom. Very nice, I think. Fullstorlek. 4 är här. Det är inte lätt med den här hostan hörni. Men sitter alltid här vet ni. Lucka nummer 5. Vad har vi i lucka nummer 5? Låt oss se. I lucka nummer 5 så har vi deras... Oh!
Det här är nytt tror jag, eller jag känner inte igen den här. Eller så har de bara bytt förpackningarna. Det är deras Liquid Last 24 Hour Waterproof Liner i svart. Det ser ut som att det är en full storlek, lite svårt att avgöra. Men 2,5 ml på en eyeliner känns som att det skulle kunna vara en full storlek. Är det här samma som de har haft i den vattenfasta tidigare? Då är den jättebra. Men jag kan inte säga om de har formulerat om eller bara bytt förpackning eller om det är något helt nytt. Men kul! Svart eyeliner makes me hella happy. Det tror jag också är en grej som är bra i kalendrar. Alla kategorier är ju inte bra i kalendrar alltså. Åh, vi har fått en full... Nej, det är inte en full storlek, men den här är jättebra. Den här finns i två varianter. Vilken är det här då av dem? Spelar ingen roll. Det här är i alla fall deras MAC Stack mascara. En av deras senaste släpp. Eller senaste mascarasläpp. Jättetrevlig. Jag har haft det i full storlek. Finns video när jag testade den första gången. Finns video i, när den var med i MTS. Finns videor på flera ställen. Jättetrevlig. Jättebra mascara. Jag hoppas verkligen att vi kommer få MAC lilla blåa mascara. För det är deras bästa mascara alltså. Jag ska berätta om den kommer. Men oh lord. Men den är jättekul. I like it. Sexan är här. Alltså jag älskar att den snurrar. Låt den snurra ett varv till. I lucka nummer 6. Jag vet inte vad jag gillar om att allting är så här. Det blir så prassligt. Men det är väl bara... Jag gissar att kalendern inte är gjord för att jag ska öppna den på video, hörni. Vi har ett fullstorlek läppstift och vi har fått en favorit. Det är ett matt läppstift och det är chili. Det ser ut som att det är en röd. Men på mig i alla fall så är det som en väldigt mörk terrakotta. Jag skulle kunna smatcha den, för jag har den inte just nu. Jag rensade faktiskt ut den senast jag rensade ut smink. För att den var så gammal. Men jag vet inte om jag borde det. Nu är det dags att hosta igen, hörni. Det är liksom ingen, det är bara irriterande i halsen hela tiden. Men som en djup terrakotta. Fantastiskt härlig och fin färg. Om ni någonsin är vid en MAC counter, swatcha chili då, den är svinsöt. Eller så kommer ni snart ta den där om du köper kalendern. Och som vanligt länkar jag ju kalendern redan för. Om ni vill köpa en själv. Här har vi en liten ögonskugga i alla fall. Okej, jag fick ta en mikropaus för att jag hostade ihjäl mig. Men det här är deras matta ögonskuggor. De bytte ut dem eller la till den här powder kiss formulan kanske. Men de är väldigt annorlunda i alla fall mot MAC ordinarie, eller vad man ska säga, matta skugga. De är väldigt väldigt matta och väldigt mjuka, sammetslena att jobba med. Jättefin färg, jag har inte testat den här innan, men en ljusbrun liksom. I don't mind. 8 har vi bredvid, hörni. Det här är läppbalsamet då. Det är alltid med varje år. Fantastiskt. Nej, lite strobe cream. Fuck. Det var ju en av dem. Jag hade gissat klart på det. 15 ml strobe cream. Det här är i färgen Pink Light numera. Det här är originalfärgen. Numera så finns det flera färger sedan ganska länge tillbaka. Ljuvliga. Min favorit är nog Pink Light. Eller Peach Light kanske. Eller Silver Light. Ah, ni hör ju. Ljuvlig produkt i alla fall. Strobe cream, det är typ en återfuktande kräm med väldigt mycket lyster i. Så den är väldigt härlig som en primande produkt. Jag är tvungen att bryta igen, men som sagt det är en jättetrevlig återfuktande dagkrämsliknande produkt med jättemycket lyster i sig som passar perfekt till att prima huden under makeup om du gillar lyster då. Which I think you do. Var det här 7? Nej, det här var 8 eller? Ska vi se här, 9 är en stor lucka. What? I lucka nummer 9. Jag kan inte släppa hur fin den här är. I lucka nummer 9 så har vi fått deras brow gel. Det är en fullstorlek brow gel som... ja, alltså det är en ganska basic brow gel. Inte typ en vaxliknande produkt ni vet som jag gillar för att sätta upp brynen så här. Men får verkligen brynen att sitta där de ska. Har också gått igenom flera sådana här genom åren. They are really good. Och det är också en bra, stabil grej att få i kalendrar. I think. 10. 10, 10, 10. Ska vi se. I don't know what you are. Ha, oj! En fullstorlek av deras essential oil. Det här är en essential oil med grapefruit och kamomill. Och den här är otroligt populär att blanda ihop med foundation eller göra krämprodukter av och så. Ja, alltså det är en bra produkt. Den här är fullstorlek om jag inte missminner mig. Den är inte större än så här. Man behöver så himla lite när man använder den. Du droppar i lite din foundation eller din primer eller tillsammans med puderrouge, whatever, för att skapa dig liksom en så. Också perfekt att bara dutta på för att få den här oljiga looken. Supertrevlig produkt, kul. Lite, ja,
Kul storlek också i den. Vi får ge Sigga verkligen. Alltså jag tycker hittills att den är skitbra. Vi är ju på lucka 11. Hostat ihjäl mig under tiden, men lucka nummer 11 är vi på. Snart halvvägs alltså. Där har vi ett litet läppstift. Vi har fått Velvet Teddy som alltid ska vara med och leka. Det kan inte bara vara jag som är trött på Velvet Teddy vid det här laget. Velvet Teddy är ju en kultklassiker från MAC som inte har någon konkurrens. På mig blir den väldigt, väldigt brun. På många andra blir den lite mer åt det rosa hållet. Den ser ganska rosa ut så här. Men på mig så blir den väldigt, väldigt brun. Väldigt fin färg, men väldigt uttjatad färg. Men jag fattar också att alla gillar det jämt. Jag fattar det, hörni. 12, 13 är bredvid sen. Älskar när de ligger bredvid. Här har vi en till ögonskugga, tror jag. Skulle gissa på det. I 11, nej 12, halvvägs alltså, så har vi fått en Frost Eyeshadow som heter Naked Lunch. Frost är typ lite mer transparenta skuggor, alltså inte högpigmenterade sådana, som ofta har en liten sheen, inte något skimmer direkt, mer än bara en sheen liksom. Ser jättefin ut. Väldigt såhär topig typ, eller neutral liksom. Herregud, hörni. De här grejerna kommer jag få sprita av efteråt så att jag inte ger bort dem här till någon som får universums förkylning lagom till jul. Man bara, varsågod. I made it all for you. Lucka nummer 13. Jag gillar också för övrigt att det är bara jag som blev sjuk i det här hemmet. Ingen annan. Ingen annan som jag träffat, ingenting sånt. I don't know, man. Oh, vi har fått deras Glowplay. Det här är That Tickles. Och ni tycker att den här ser läskig ut. Jag har redan den här så jag ska inte swatcha den. Men det här är deras läppbalsam som är typ lite lik det jag har på mig idag. Glansigt, återfuktande, superfint med lite färg i sig. Och de här är så jävla fina alltså. Shit, jag har använt dem här alldeles för lite. Men det är nu när hösten kommer när mina läppar är så himla torra. Då använder jag bara såna här produkter. Jag älskar också att den här är fullstorlek. Alltså, sjukt bra produkt. I love that. En av mina topp 3 favorit MAC-produkter ever. Sjukt, sjukt bra. 14. I luckan nummer 14 så har vi, vad har vi? Woohoo. Fan, papper. Ja, vi har ett lipgloss som är MAC lipgloss helt enkelt. Och vi har fått den i Spite. Brunish ton. Ser nästan lite kall och lila ut. Det är lite svårt att säga, det beror nog på lite vad man har på sig och så. Superfin litet lipgloss. Jag gillar den här storleken också. Väldigt bra att ha i handväskan om du är en handväskperson. Snurr, woo! Alltså det här kommer vara så fin att ha hemma. Alltså ärligt talat, wow. I 15. Det här är en liten fix plus eller? Nej, det känns inte så här. Den är nog lite bredare. Jo, haha. Har man bra koll på MAC eller? Det här är lilla bebis fix plusen ifrån MAC. Det är alltså en det, alltså de marknadsför dem väl inte direkt som setting spray. Det här har varit lite från och till genom åren. Men det är alltså en återfuktande fixeringsmist. Ja, det hjälper till lite med långvarigheten med sminket, men framförallt så smälter det ihop ditt smink och får allting att bli mycket mer harmoniskt och återfuktat och smälter ihop. Svinbra. Hade ju dock drömt om vi hade fått en sån här i fullstorlek. Kan ju vara för att min är slut då, så jag hade gärna sett den i fullstorlek då. Men bra, alltså ja, whatever. Lucka nummer 16. Det här är en ganska dyr kalender. Vi har ganska mycket fullstorlekar hittills. 3, 4, 5, 6 fullstorlekar. Kanske 7 beroende på vad som är fullstorlek. Och 2 ögonskuggor och så. Så att det är inte helt dåligt om jag får säga det själv. Det är i alla fall inte en av MAC katastrofkalendrar kan jag ju säga. Lucka nummer 16 har vi ett till läppstift. Och vi har fått såklart Russian Red. Det är ingen jul utan lite Russian Red Lips. Det här är enligt mig den mest ikoniska röda läppen som finns. Det är en perfekt röd som kommer passa alla oavsett hudton och underton och allting. Älskar Russian Red. Den är magnifik. Läppennan till är också ljuvlig. Så jättebra. Klart att vi ska ha, oj oj, klart att vi ska ha ett rött läppstift till jul liksom. Det är ändå MAC liksom vi snackar. 17 har vi här.
Alltså jag måste spara den här kalendern. Jag brukar aldrig spara kalendrar. Eller jo, jag sparar allihopa till sammanfattningen, men sen brukar jag aldrig spara dem. Men det här är något av det finaste jag sett i hela mitt liv. Ni kanske tycker att jag är dramatisk, men jag tycker fan det. Sen har vi fått deras espresso matte eyeshadow. Och har ni någonsin jobbat med MAC eller så, så vet ni att espresso är liksom... Det här är den perfekta mellanbruna, så går det att använda i bryn, går det att göra liner, går det att göra som ögonskugga. Den här är ljuvlig espresso verkligen. Superbra färger som de har valt på ögonskuggorna i år. Det har de inte alltid gjort, ska jag säga. Vad är det med här med att man är torr i halsen direkt då? Mm. Ska jag hosta nu i 6 veckor liksom? Ja, gud vad jag gnäller, förlåt. Herregud. Lucka nummer 18 hörni. Vi börjar närma oss något typ av slut. Men gud, stoppa in den igen då. Stoppa in den igen, ja. 18. Oh, vi har fått en Love Me Liquid Lip Color. Jag har typ inte testat dem här. Jag har kanske inte testat dem här alls. Möjligtvis någon färg. Det här är i alla fall E for Effortless. Och det här är då deras liquid lipstick. Superfint med rött. Vi har inte fått överdrivet mycket rött, så jag tycker ändå det känns bra. En del kalendrar, YSL, gav oss kanske lite mycket röda läppar. 19, där har vi bara en liten eyeliner som ligger. Det är deras Graph Black Technicolor Liner. Och det är då en sån här gel liner som är väldigt enkelt att sudda. Jättefint att göra eyeliner med och så. Väldigt populära. Har inte jättemycket erfarenhet av liners generellt ifrån MAC. Men alltså, ja, det är gött. De flesta använder väl någon gång per år, tänker jag, en svart kajalpenna av något slag. Och de här är väldigt trevliga, just att de går att sota bra och så. Och sen torkar de liksom ner på plats när man är färdig, så. 20. Litet läppstift tror jag det är den här. Vi har ett litet läppstift och vi har, åh, personlig favorit, det är Mare. Det här är då ett betydligt mer rosa, om ni vill se, jämför dem med Velvet Teddy. Så är det här en betydligt mer kall, jag hoppas att ni ser därifrån, på ett ungefär i alla fall. Ni får la zooma in annars. Men det är en betydligt kallare rosa ton än Velvet Teddy, också en... dunder bästsäljare. Kommer nästan alltid i flera kalendrar, förutom MACs egna. Väldigt fin formula. Finns en anledning till varför MAC var kända för sina läppstift i så många år. Tro mig, kvaliteten har inte minskat. Det finns bara mer på marknaden nu, men de är sjukt, sjukt bra faktiskt. Herregud. Mm, 20, vad har vi på det? Var det 19 vi öppnade nu? Nej. 20 öppnade vi nu. Ja. Då ska vi ha 21. När det var 12. 21 var här uppe. Fin jävla gullig. I 21 har vi en till ögonskugga. Och där har vi skimret nu då. Där har vi en Dazzle Shadow i Oh So Guilty. Och det här är ju då, Dazzle Shadowsen är typ, jag vet inte om alla är riktigt likadana, men ni vet den här klassiska som har blivit så himla populärt. Lite lik det jag har på mig här, fast jag har väldigt mycket. Att det är väldigt mycket skimmer, väldigt mycket glans, men det är inte så mycket pigment i botten. Så att om man vill så kan man lägga, nästan lägga det som ett stjärnfall över, förstår ni, så att det inte blir fulltäckande. Dazzle Shadowsarna från MAC är jättefina. Jag tror kanske min favoritformula utav MACs skuggor nu för tiden. Superfina verkligen. 22 har vi här. Nu börjar det närma sig slutet hörni. Hur känner ni? Jag vet inte hur jag känner. Man måste ju gilla läppprodukter. Det, men MAC's kalendrar brukar vara fyllda med läppprodukter, så det gör mig, jag är inte chockad över det. Jag har ett till, en till läppprodukt, det är Lip Glass och det är i färgen Nymfett tror jag det står. Ser lite ut som Orgasm från NARS, alltså det här rosa, lite guldskimriga. Supergullig. Nej men som sagt, man måste ju gilla läppprodukter för att gilla den här kalendern. Men det hade jag kunnat berätta innan vi öppnade kalendern, så att jag inte dugg, var den här inte utplockad? Jo. Det hade jag kunnat berätta för innan vi började öppna den här. I lucka nummer 23, som är den näst sista, så har vi... Åh! Vi har fått deras Pro Longwear Paint Pot i Born to Beam. Jag har faktiskt den här. Det är deras paint pot som jag också känner för som jättefina. Det är krämskuggor, men är kända för att vara bra ögonskuggsbaser. Och det här är en guldig. Jag trodde att den här var limiterad för ett tag sedan. Men det spelar ingen roll, det kan den ju fortfarande vara.
Okej, jag får definitivt ta en liten paus efter jag spelat in den här, för det går inte med hostningarna mer. Men det här är en jättefin produkt i alla fall. Jätteglad att vi fick den. Älskar färgen, formen på de här jättefina. I really like it. Nu ska vi hitta den sista luckan i den här. Ska jag kanske dubbelkolla så att jag har öppnat alla. Kan jag ju stänga dem sen. Jag borde hitta 24 här snart. Det känns som att det var väldigt enkelt att missa en. Och när man öppnar som jag gör. 23, men vad fan är 24? Där är 24. Nästa rad, sista raden såklart. Femma, jag har i alla fall lyckats öppna alla. I 24 så har vi i alla fall. Jag vet inte. Vad det är i 24 i Max adventskalender, ett läppstift. Vi har fått ett Luster Glass Lipstick i Sea Sheer. Och de här är också jättefina. Det här är deras, de är relativt nya, kanske ett år sedan. Det här är alltså deras tunnare läppstift. Det är alltså lågpigmenterat glansigt läppstift. De är jättefina. Jag har några färger, jag tror inte att jag har den här Sea Sheer, men den ser jättefin ut. Det jag kan säga direkt om MAC Cosmetics adventskalender är att den ligger i hög standard. Bra fullstorlekar, allt är inte fullstorlekar. Det kan man inte begära sig av ett märke som ändå är ganska dyrt som MAC är. Jag tycker att den är prisvärd, den är framförallt fantastiskt jävla fin. Det är det finaste jag sett i hela mitt liv. Och det kan ingen ta ifrån dem. På riktigt, det här är den finaste kalendern jag någonsin har öppnat. Alltså, jag har öppnat så mycket fina kalendrar, men den är så fin. Och jag önskar att jag inte hade öppnat den här, så att jag hade kunnat öppna den här i december. För den hade varit ljuvlig att ha framme. Jag tycker att det är en bra kalender, bra mix, mycket läppprodukter. Men det är en bra mix på läppprodukter, det är olika typer av läppprodukter, det är olika färger. Det är mycket, du vet, olika så, och ändå en rolig mix. Svar ja, de hade kunnat, alltså, någon gång så måste MAC börja göra någonting lite annat. Annars kommer kunderna liksom inte orka köpa om kalendern och så. Mycket läppprodukter som sagt, men jag tycker annars att det är bra, det är lite Hero-produkter, det är lite liksom brow gel, strobe creamen, essential oilsen, kajalpenna, mascara. Ja, men alltså den är bra alltså. Det tycker jag verkligen. Så glöm inte bort att tävla nedanför. Om du vill ha chansen att vinna den här lilla adventskalendern. För att som sagt, jag har köpt en för mina egna pengar till en utav er. Tack så jättemycket MAC för att jag fick den här utav er. Supersnällt tycker jag. Glöm inte bort att prenumerera oavsett om du vill tävla eller inte. Och så tycker jag att vi syns igen i min nästa video. Hejdå!